Jag ska beräkna följande tal med min räknare och svara med två decimalers noggrannhet. Kvadratroten ur två. Så då får vi ta min räknaren, trycker ett för att komma till vanligt beräkningsläge. Och så letar jag reda på var någonstans kvadratroten-knappen finns. Skift och den knappen. Och så skriver jag en tvåa här. Och då står det kvadratroten ur 2 och vill jag veta vad det är i decimalform Så går jag från standardvisning till decimalform. Jag trycker på den här std knappen Och då får jag svaret i decimalform och då skriver jag ungefär lika med 1,4. Jag ska skriva med två decimalers noggrannhet. Då tittar jag på den andra decimalen här. Det är en etta. Och decimalen till höger, det är en 4 Så den här ettan ska inte höjas utan jag skriver en etta. Är det mellan 0 och 4 så låter jag den här siffran stå kvar. Men skulle det vara 5 till 9 så skulle den siffran höjas ett steg. Så det här blir 1,41.